känner nu spelar jag lite på servern. Eller servern funkar inte så jag har tagit världen och i single player. Men om ni vet när Craft Bucket för 1.4.6 kommer ut så kommentera gärna det. Och imorgon hade vi tänkt ha ett event på servern. Men vi vet inte om det kommer vara möjligt eftersom att Craft Bucket inte har kommit ut än. Det kanske kommer ut, hinner komma ut imorgon. Jag kommer att rekorda i så fall. Min vän Pontus, som ni hör honom, han kör lite Black Ops på dator, så ja, kommentera om ni vet någonting. Så hörs vi sen. Hej då.